Då ska vi se. Maximala antalet pulslag per minut kallas maxpuls. Maxpulsen kan enligt en modell beräknas enligt den här formeln. 220 minus personens ålder. Filip har en maxpuls på 190. Harald är hälften så gammal som Filip. Vilken maxpunkt har Harald enligt den här modellen? Så det får vi göra, det är att vi tittar på Filips ålder. Så tar jag 220 minus x. Så vi gör ett antagande här. Antag att Philips ålder är x år. Så tar jag då 220 minus personens ålder. Det ger maxpulsen som då är lika med 190. Jag adderar x på båda sidor så får jag 220 är lika med 190 plus x. Tar och subtraherar 190 från båda sidor så får jag 30 är lika med x. Så Filip är 30 år. Så Harald är då hälften, alltså 15 år. Så då tar vi och räknar ut maxpulsen för Harald. P 220 minus 15. Och det blir då alltså 205. Så svaret som ska stå i rutan är 205.